Så vill du ha en kummikopp, får du borde hålla käften. And it goes a little something like this. Vem är det här, vem är lustiga tankar? Som vill vara en komiker men ingen som skrattar. Är du originell? Du liknar alla andra, även om du var en mygga mannen skulle vingen klappa. Det mest gillade är klippet som du har. När du säger du ska sluta för att ha. Så du borde fatta, du är ointressant. Jag är din andra hälft men inte din prenumerant. Du är en meter lång men är längre på bredden. Det bästa sketchen är om du aldrig släppt den. Du behöver steget för att plocka jordgubbar. Står du i en vattenpöl så är risken att du drunknar. Jag är lava, du är bara lite eld. Ska du lägga något skär tillbaka, lägg ner dig själv. Så du borde hålla käften som handen mot haken. Ska du se min nivå så lägg ryggen mot gatan. Du har 20 000 visningar på din kanal. När jag rappar hade jag 1000 visningar per dag. Din karriär är bara syn, villa trollkonstnär. Du är statist, ingen talan. Din roll är en clown.